Hallå allihopa! Hur mår ni där ute i vårt avlånga land? Ja, jag håller på här och, så att ni ska höra mig. Men nu tror jag att ni ska höra mig. Ja. Det är Gustav och jag som kör programmet ikväll och det ska bli superkul. Hoppas att ni går bra, mår bra. Solveig, jag har kollat blodtrycket i blodtryckskollen. Bra där, det kan man behöva ha koll på. Ja, allting är faktiskt jättebra med mig. Och vet ni vad? Jag berättade någonting för er för någon vecka sedan. Att jag ska börja läsa spanska. Och idag är det en månad kvar bara. Sen ska jag lära mig spanska. Och det ska bli jätteroligt. Ja, det är lite nytt. Man får ju liksom hitta på något nytt när det är nytt år. Tycker jag i alla fall. Jag tycker det är lite roligt att ha någonting att se fram emot. Har ni försett er med lotter? Det hoppas jag att ni har gjort. Vi har ju som vanligt, det är tre spel och så lite extra utlottningar och så är det ju våran härliga Express Julia. Idag är slut, för de som får lön vill säga, så är det ju sista dagen som det ska vara så här hemskt fattigt. Den fattigaste månaden, den drar vi ut nu och så kan det bara bli bättre. Ja men visst, Anjo Go, spanska är fint. Jag älskar spanska, det är himla härligt. De, ja, El Bingo Lotto Express och... Ah, sí, muy bien, Francis. Mm, molto bene. Ja, jag tror att det kommer gå jättebra. Vi ska inte prata spanska i programmet, naturligtvis. Men, ja, jag vill mest bara kolla till er så att ni har det bra. Jag kommer att fråga lite grann om, det är nämligen halvsnödagen idag. Det kan ni fundera lite grann på vad det är för något. För att det visste inte jag förrän jag kom hit. Nej, jag lär mig någonting nytt varje gång. Som jag kör det här programmet. Ja, halvsnödagen. Vi ska fira en födelsedagstjej. Och sen ska vi ju spela bingo såklart. Puss och kram så länge. Nu ska jag och Gustav fila på det sista. Och så ses vi om bara några minuter. Puss och kram. Hej då!